God morgon hörni, gud nu har jag massa saker att säga här och jag är fucking skitstressad. Men, ett hej, visst, vänta, ingen bryr sig, fuck, förlåt. Ett hej, fett nice tatuering jag har visst. Kolla, jag hade mental breakdowns, jag har piercat min läpp också. Jag råkade göra den lite sned, men vet ni vad, det är bara jag som tänker på det, hoppas jag. Och nummer tre, min foundation är för mörk, men jag kommer inte göra någonting åt det. Nu ska jag bara locka mitt hår, klockan är 09:42 och jag och min syster Josefin ska dra till Ullared. Klockan 10 typ, vi skulle åkt vid 12 så att jag liksom planerar mitt liv med min autistiska hjärna att jag vaknar klockan 8 så att jag hinner tvätta mitt hår, så att jag hinner gå ut och ta en cig, så att jag hinner sminka mig, så att jag hinner ha en halvtimme till godis, så jag hinner mysa med mina katter. Men sen så skulle inte Jossan träna, så vänta, har jag ens sagt att hon skulle träna? Gud förlåt, fuck, för jag har mycket i min hjärna hela tiden. När jag vaknade då vid 8 så skrev Jossan att hon inte skulle träna och att vi då kunde åka tidigare. Så att då fick min autistiska hjärna, förlåt, jag gillar att säga autistiska hjärna, jag har autism och jag får säga. Så, tack. Jo, så att då gick ju 2 timmar bort från min planering, så att då har jag stressat sönder. Men nu så sitter jag här och jag ska bara locka mitt hår, vilket jag tyckte kändes jättenödvändigt för att jag ska sitta i en bil i 5 timmar. Jag bor i Stockholm, då har typ 5 timmar och åka till Ullared. Har jag ens sagt att jag ska till Ullared? Fan, förlåt hörni. Just det, nummer 6. Förlåt att det inte kommit en video på ett tag. Jag har mått skit och jag mår fortfarande skit. Men jag tänker att den här Ullared roadtrippen får bli, jag hoppas att det kan bli en sån här brytning i mitt dåliga mående, så att jag kan må bra till slut. Vilket aldrig händer. Tack, det var allt för mig. Hur mår ni då? Har ni haft det bra? Är ni taggade på en Ullared roadtrip-vlogg? Ni får hänga med. Skitkul, va? Yay! Just det. Men jag har ju fan tagit körkort. Det gjorde jag för typ en månad sedan. Till slut. Alltså fattar ni att jag köpte en bil när jag var fucking 17? Det tog ett tag för mig att ta körkort, va? Men nu är det gjort. Så jag har körkort, vilket avsnöj, så då kan jag och Jossan turas om och köra till Ullared. Dock så är det fan snökaos ute, så att det suger ju. Just det, förlåt förresten att jag sa Ullared. Jag vet att det heter GKs, för att vi ska åka och shoppa på GKs, så ligger i Ullared. Men vet ni vad, jag har sagt Ullared hela mitt liv, jag kommer fan fortsätta säga Ullared. Ja, men fan säger, fan ska du ta till GKs eller? Det låter liksom inte lika roligt som Ullared. Jag och Jossan åker då dit idag, no fucking shit. Sen så kommer vi sova en natt på hotellet där, så att vi också kan gå och shoppa lite imorgon fredag. Jag hoppas inte att det kommer vara mycket folk. Både hon och jag har liksom verkligen bara mått skit. Alltså jag har typ gått hemma här och bara fucking haft ett damp. För att jag ser ingen mening med livet. Så att nu ska vi ha lite meningsfullighet här i livet, va? Vi får låna mammas bil. Asnice. Alltså gud förlåt vad jag bara babblar på. Det blir så när jag typ inte har pratat med en kamera på ett tag. Det blir så allt bara flyger ut i munnen på mig. Jag fan får ingen jävla stopp. Oh. Jag tänkte bara flika in här och säga att jag här är en katt, att jag har ett paket från Madlady som jag tänkte att vi ska öppna tillsammans. För den här videon är nämligen i samarbete med Madlady.se som firar Women's Month med 20% rabatt på hemsidan. Och med min kod Johanna så får ni även 10% extra rabatt till och med den 21 mars. Madlady är ju min favoritsida när det kommer till byxor. Dels för att de har sina byxor i 3 olika längder. Short, regular och tall. Så man kan hitta sin rätta längd. Och de har fått in så snygga cargo byxor är typ det bästa jag vet i mitt liv. Okej, nu dör jag. Det här var typ de skönaste, mest perfekta byxorna jag någonsin har haft på mig. Kolla! Längden, perfect. Gud, jag älskar de här. Detta är deras mid-waist cargo byxor Denver beige. Ska gå till beach. Okej, så. Skärp dig. De här var helt perfekta. Åh, så snygga. Här nere så kan man även dra åt här. Ja, ni fattar grejer. Men jag gillar att ha dem så här. Ska vi ta av oss den här tröjan då? Så, nu kan vi fokusera på byxorna mer. Oj, alltså detaljerna. This is the shit. Love it. Det är då inte ofta ni ser mig i byxor som inte är svarta. Jag tror faktiskt att det här var de enda byxorna som inte var svarta. Okej. Okay. Alltså, ja. Så sjukt snygga. Här är då likadana fast i svart. Midwest cargo byxor Denver Black. Också sjukt snygga. Fickor här fram, fickor här bak, här på sidan. Sjukt snygga. Och jättesköna. Verkligen. I de här cargo byxorna och de bärsa så har jag förresten storlek 34 och längd regular. Oj, den här färgen är jag så, eller färgen är typ svart, men de var så snygga så här utfettade, okej. Okay. Detta är högmidjad vida jeans trees. Nej men alltså, hur nice! Alltså den, jag älskar Melleries byxor för att de sitter alltid perfekt. Kolla på detta. Oj, det var en katt. Oj, nice! Den här har jag i storlek 34 och i längd regular.
Gud så snygga. Gud jag älskar. Tänk de här med typ en stor t-shirt eller en hoodie. Så jävla nice. Och jättesköna. Inte stela, inte på något sätt. De är bara så comfortable att ta på sig. Förlåt katt, han gillar också mina byxor. Nice. Alla deras byxor sitter så snyggt vid midjan. De sitter liksom wow, fattar ni grejen? Nej, men tack för mig. Alltså katten är verkligen också älskar byxorna. Det är kul. Ja. Här tror jag att vi har deras kostymbyxor. Deras kostymbyxor är de snyggaste som finns på hela marknaden. Och nu så har de fått in ett par som var low waist tror jag. Hur går det för dig Miley? Vad gör du? Ja, vad så skönt. Byxorna får 10 av 10 av mina katter i alla fall. Okej, nej men alltså de här byxorna var typ en gigantisk stor ny favorit. Kolla in dessa. Så snyggt med low waisted. Detta är då deras lågmida kostymbyxor utan fickor, hazel black. Älskar. Gud så vackert. Visst tänkte jag, visst var de fina. So nice. Love it. Och de här har jag i storlek 34 och i längd regular. Nice. Är ni redo för att se de allra sista byxorna jag tänkte visa upp idag? Wee! Svarta, är ni förvånade? Nej. Detta är deras högmidjade bootcut-byxor Peyton Black. Och när jag säger att de här sitter perfekt så sitter de helt perfekt faktiskt. Och väldigt, väldigt, väldigt sköna. Inte såna här jeans, alltså jag vet inte hur jag ska förklara, men det är inte såna här jeans som man bara inte orkar på sig. De här är verkligen stretchiga, de är sköna, de sitter perfekt. Och de här har jag också i storlek 34 och i längd regular. Och det var alla byxor ifrån Mad Lady som jag hade att visa upp idag. Mad Lady är helt klart min favoritsida när det gäller byxor. De har det perfekta. Glöm nu inte att de firar Women's Month med 20% rabatt på hemsidan. Och med min kod Johanna så får ni ytterligare 10% extra rabatt. Länk till alla byxorna hittar ni i beskrivningen. Gå in och kika och se om ni hittar något att klicka hem. Kan ni kommentera ifall jag är den enda, men jag tog ju körkort för typ en månad sedan. Jag har inte kört bil så jättemycket själv. Men jag tycker fan fortfarande det är fucking skitläskigt att köra bil helt själv. Jag vet typ andra dagen som jag körde bil helt själv så kom jag till en korsning, en stor korsning där trafikljusen var i funktion. Jag bara jävla fitta. Jag tror att det är höga regeln som gäller då, men det är fan ingen jävla som lyssnar på det. Så jag höll fan på att dö, men jag klarade mig. Okej, nu har jag lockat mitt hår. Wow. Gud vad fint mitt hår är. Tack till min frisör. Utan henne så vill jag typ inte leva. Okej, nu ska jag sluta prata. Jag ska gå ner till bilen. Jag måste ta och sprita på mina händer för att fuck mitt liv. Fuck, förlåt. Hej. Fan, förlåt. Jag har damp. Okej, nu ska jag bara mysa och säga hej då till mina katter. Mamma kommer komma hit och ta hand om mina katter förresten en natt. Medan jag är på Ullared. Vill ni se min outfit? För att det är ju jättenödvändigt att ta av min tid som jag inte har. Här har vi min outfit. Yay. De här byxorna gjorde jag om. Jag har typ på någon grej för att göra om jeans och göra dem typ så här fett trashy. Jag älskar det. Wee. I don't give a fuck. Yay. Då så ska vi bara säga åt katterna här. Jag har skrivit en lista till mamma också som vet allt om mina katters rutiner. Hur de vill ha sin mat och sånt. För att jag fuck off till mina barn. Okej, okay, fuck. Jag ska... Där var jag där på att glömma plattången. Okej. Okay. Hörrni, nu ska jag ta på mig. Fuck. Okej, okay, nu måste jag lägga på. Nej, det är på telefon. Fuck. Nu ska jag åka hit. Mm. What's up, motherfucker? Hej! Tja! Fan vad gott det luktar. Ja. Oh. Abercrombie. Ja, oh, det är den. Ja, fan vad gott det luktar. Of course. Snarare kaos. Eller ja, så kaos var det kanske inte. Nej. Då sitter vi i bilen. Klockan är 9:50. Fan, jag var snabb ändå tycker jag. Från att jag började tvätta mitt hår vid 8, torkade, ta sig och... Där dog ni nästan, jag ber om ursäkt. Och smink på min foundation. Nice, vi ska äta pizza! Oh, vi ska stanna i Jönköping och äta fucking Jönköpingspizza. För att den fucking Jönköpingsdialekten fick plötsligt. Jönköpingspizza är fucking goda som finns. De har världens godaste veganska kebabpizza eller vegetariska kebabpizza. Och så på vägen hem så stannar vi också där och så köper vi med oss massa pizza. För att Stockholm har ju något problem, de vet ju inte hur man gör fucking pizza. De har ingen fucking kebabsås. Nej. Och sen har de konstiga kebab. Ja, jag vet. De är långa och konstiga. Alltså, det är någonting fel bara, jag fattar inte. Det här med godis. Oh my god. Gott va? Ja. Nu är klockan 20:20 och vi har stannat i Nyköpingsbro. För att hämta kaffe, ta en cig, köpa något att käka, något snacks. Och jag måste kissa. Måste du kissa snälla och säga att jag måste kissa? Nej, jag måste inte kissa. Men jag kanske borde göra det ändå.
Och fan vad vi höll på att dö. Alltså det är så fucking läskigt att köra på vägarna. För att, och den andra filen är typ helt snör och så halkar man till hela tiden. Jag tror att vi, nu, innan jag hade körkort så bara satt jag med. Men nu när man också har körkort vet du ser man ju. Så sitter man ju med så här. Jag vet. Nu är klockan 12:15 och vi har stannat i Mjölby. Nu är vi snart i Jönköping. Bara typ en timme kvar och då ska vi käka pizza. Men nu ska vi kissa, jag vill ta en cig. Och sen så ska vi kanske byta så att jag kör. Då så kör vi. Yes. Är du rädd? Nej. Det här kommer gå skitbra. Ja, första problemet är då, vart ska jag? Precis. Det där är Stockholm. Så vart fan ligger andra då? Förut när du körde så körde vi fel. Vänta, där. Där, nu. Nej, nu kör vi så. Då ska du köra längre fram typ. De har ut där. Ja. Fabulous. Fabulous. Så nu ut här. Ja, precis, kolla där. Där står det Helsingborg med Mjölby. Precis, står du vänster dit upp där ska du. Okay. Nice. Då gjorde du det. We did it. Yeah, yeah. Yeah. We did it. Oj. Alltså, gud vad jag är. Aj, jag är orange. Då så är vi framme. Inte Ullared. Nej, sorry, nej, var det första stopp. Ja, vi ska käka pizza nu i Jönköping på Milano. Pizzeria fucking gott. Ni som bor i Jönköping, för fan vad tur ni har med pizza. Fan så jävla gott. Klockan är 14. Fan vad, alltså, klockan är ändå bara 14. Tänk att vi skulle åkt iväg typ i 12 och så hade det dröjt och 1. Och så, då hade klockan varit typ 3-4. Eller hur? Så jävla bra. Då så är vi mätta och belåtna. Och nu så drar vi vidare mot GKs Ullared. Typ 2 timmar kvar. Jordan. Alltså, hela tanken och grejen med det här är att jag och Jonas... Nu är jag så raströs och så uttråkad så att jag håller på att explofuckingdera så att jag öppnade Red Bull! Okej, okay. Oh my god, vill du testa att köra lite istället? Nej, det är lugnt. Nu är det bara 21 minuter kvar. Klockan är 4. Och så tänker vi att vi går till Ullared, Getos, förlåt mig. På en gång och sen så går vi och handlar lite och sen så checkar vi in hotellet och sen så går vi och tar någon drink eller något eller ja. Jävlar, är vi ju framme! Jag är så taggad på att ta en cigarett. En tia? Är det en gammal tia? De finns fortfarande i sån. Ja! Okej. Kör vi! Oh, ja, jättekul! Wow. Hur fan kolla tankaren? Oh my god, ja. Kolla, det där är en annan ju. Eller? Det är den. Där är det den! Oh my god! Men vad är det här ens för något? Får jag öppna den? Där. Ah, okej, okay, men jag så. Men då ser den ut som en cola-burk liksom. Den här var ju också fin. Gud, vad kostar de? Barbie stickers. Nu så kan du nå henne åt mig. Okej, nu kommer jag hoppa. Oh, yes! Nu för tiden, det enda jag gör på dagen är att lägga pussel, för det är enda meningen jag har i mitt liv. Så nu har jag hittat massa pussel här. Så att jag har någonting att göra med mitt liv, tänker jag. Så att nu är klockan typ 26 och vi har satt oss och tar lite dricka, lite fika. Jag hittade att de hade päronsider med 4,5%, så att nu så mår jag jättebra. Då så fortsätter vi med shoppingen, jao! Jossan, en boll! Okej, nice! Nu så står vi då i alla fall i kö och ska betala. Klockan är 7. Nice, spännande. Vad tror du att det blir? Jag vet inte. Nu börjar det nog, nu är det nog upp mot 4 000, tror jag. 5. Ja, 4, 3 kanske. Ja, men jag tryckte lampan 2 000. Ja, just det. Det gjorde det ju. Nej, men jag säger 3 för mitt eller något sånt. Okej, hörni. Nu så är klockan 7:15.
ute och vi har precis checkat in på hotellet. Och vi lämnar alla saker vi har köpt i bilen. För att what's the point of them här, de är upp. Okej, what the fuck. Vill ni ha en liten hotelltour? Här är rummet. Här är sängarna. Här är fönster. Här är en liten kök. Och så har vi en kyl där jag har lagt in min Red Bull. Ja! As nice. Här är vi toaletten. Oj, what the fuck? Aj. Oj, hallå. Här hörni så har vi mitt kvitto. Mitt blev 2649. Och vad blev det? 4145. Nice. Hur mår du? Du vart ju helt deprimerad nu. Eller ja, jag är också deprimerad. Oh, jag vet inte, det var man höll på hela dagen så det var så jävla skönt. Men ska vi gå lite restauranger eller? Och det värsta nu hade ju varit ifall man var med någon som bara ska skita i att äta typ och lägga hos stället. Och sen man äts där och bara inte säger något. Ja, oh, herregud. Ja, ja. Nej, nu är man en ordentlig människa och går ner och äter och super lite. Ja. Ja, nej, inte super. Mm. Här får du två glas till dig. Tack så mycket. Tack. Vänta in nytt material för förluster som möjligt så att någon kan... De hade inte Netflix, ja. Så vi kollar på kriget. Vi har kommit upp till rummet igen. Vi har käkat buffé, druckit några två glas, eller jag har bara druckit. Jag har autism. Jag ska gå och ta en dusch och sen så ska vi bara ta och sova. Klockan är 9:15. Och så ska vi vakna tidigt imorgon så att vi kan gå till Kekos typ tidigt imorgon så att vi kommer hem tidigt imorgon. Godnatt! Godnatt! God morgon hörni, nu så är klockan 9:30 och jag gick upp typ 6:30 för att jag är ful som fan så att jag måste sminka mig i liksom 2 timmar. Så att nu har jag stått i badrummet i hemskt fucking ljus med en spegel upp så här för att lyckas sminka mig i ljus. Och när jag hade kommit halvvägs så insåg jag att man kunde höja lampan så att man fick ljusare ljus. Men nu ligger jag så mycket med och det blev typ ett helvete. Jag har fortfarande orange. Ja. Nu så är det också snökaos. Nu ska vi strax gå ner till frukosten och käka frukost. Jag är fan skithungrig. Och sen så drar vi och shoppar. Ännu mera, yay. Jag hoppas inte att det är lika mycket människor idag som det var igår. Det brukar inte vara det. För jag hoppas att alla har skola. Men jag kom på det. Fan, det är inte så att folk har typ sportlov eller något. Påsklov kanske folk har. Nej. Nej, de har sportlov typ. Har de sportlov nu? Det är ju typ det. Ah. Det kan fan vara där för det som är. Ja. Så att nu har ju då folk sportlov. Ja, jättekul. Fan, nu låter det som att jag hatar barn. Och det gör jag också. Nej, jag skojar, jag älskar barn. Jag älskar er, ni är jättesöta. Du, det lät som att jag hatar er, det är inte så. Jag har bara svårt att gå och shoppa när folk går efter mig och kollar på mig. För att jag är social och jag tycker jättejobbigt. Jag vågar typ inte röra mig för jag tänker att folk granskar varje steg jag tar. Jo, sen hur när är du klar? En minut så ska vi gå och käka frukost. Fan vad bra vi är ändå. Klockan är bara 8:30, det öppnade för en halvtimme. Sen undrar det, så vi kanske är där liksom typ 9:00. Här är min outfit förresten. Samma som jag hade igår förutom ett par nya byxor. För att jag råkar ha mina smutsig. Åh, vilken fin outfit du har. Hej, det är full och ska vi knulla. Nu så har vi käkat frukost. När vi kom in där så var det så här fullt, det var massa kö och allt, så vi tänkte, vet du vad, vi tar bara en macka och sen så drar vi härifrån. Förresten, hörni, jag kom på en sak. Jag ljög för er. Ni som såg min förra Ullared-vlogg förra året med Tuva, så blev vi ju utslängda från hotellet. Vi blev aldrig utslängda från hotellet, vi sov aldrig i bilen. Utan vi bara prankade er. Men jag hintade i bloggen att det var ett prank typ. Något där vi tog bort någon korg. Jag bara, den där stod inte där. Men det var tydligen inte så många som fattade det. Så att folk trodde på det att vi blev utslängda och så såg vi bilen. Nej. Förlåt. Vi var bara uttråkade och var tvungna att hitta på någonting. Så att vi lurade bara er. Så att vi blev inte utslängda från hotellet. För annars hade det varit lite stelt att komma tillbaka nu. Men vi blev aldrig utslängda. Så nu vet ni det. Förlåt, jag glömde säga. Jag tänkte säga det typ nästa vlogg. Men det glömde ju jag. Så. Men nu vet ni. Ja. Nu ska vi bara ta och packa ihop sakerna. Och så drar vi och shoppar. Yeah! Nice! Då så är vi inne och kör shoppingrond nummer 2. Det fann as mycket folk här så att vi tog, istället för att börja där alla började så går vi motsatt håll så det är lite mindre folk ju. 12 lampor ska hon köpa till sin lampa som hon redan köpte för 2000 igår. Vad fan är det?
precis den här lådan om du tar ut handbollet från den. Klockan är typ 10:15 och vi kände oss nöjda så att vi drar hem nu. Jag är skittrött, det var fan piss mycket folk. Mitt med var typ 500-600. Har du det? 1900? Ja. I rummen handlas för 6000. Kör ni, nu så har jag precis kommit hem. Klockan är 6:20 och jag är trött och jag är självmordsbenägen. Jag skojar. Skojar inte om sånt! Jag har kommit hem till mina katter nu och jag har kommit hem till mitt värdelösa liv också. Här borta har vi min packning. Eller packning, shopping. Var det kul katter? Ja, det är lite saker till er här i. Jo. Tja hörni, nu så är det faktiskt dagen efter. Jag var väldigt trött och mådde inte så bra igår när jag kom hem. Så jag avslutade andra videon igår. Men, tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Och jag ber om ursäkt ifall jag kanske inte har filmat så jättemycket. Men jag mår typ faktiskt inte riktigt så bra just nu. Och har lite svårt att jag pallar typ inte göra någonting. Jag sätter inga mening med någonting. Skämt åsido! Fuck. Men jag vill bara säga tack till alla er som kom fram på Ullared och sånt. Det var alltså ni är så jävla söta. Varför har jag så svårt att säga typ bra saker och seriöst? Men tack så jättemycket. Och det är så roligt att träffa er. Även om jag tycker det är jobbigt. Jag tycker det är jättejobbigt när jag typ går in i en roll och sånt när folk kommer fram. Så blir jag liksom verkligen glad ändå för att jag inser då att ni finns på riktigt. För att skitsamma. Det kommer komma en Ullared hall så snart som möjligt också. Så glöm inte att prenumerera så ni inte missar det. Men det var i alla fall allting för den här vloggen. Glöm nu inte att den här videon också var i samarbete med Melody.se som firar boom month med 20% på hemsidan. Och med min kod Johanna så får ni även 10% extra rabatt till och med den 21 mars. Och deras byxor finns ju även i 3 olika längder, short, regular och tall, vilket är typ det bästa uppfinningen som någonsin finns på en hemsida. Så att passa på att använda koden, länk hittar ni i beskrivningen och gå in och kika för att de har de grymmaste byxorna som finns. Ta hand om er hörni, vi syns i nästa video. Okej, puss och kram, bye bye.